jag har fått in ett tips här. Jaha. Hon ska faktiskt vara i närheten, så att om vi kör rakt fram och sen till höger. Självklart, Laila. Jag får ju rätt mycket tips. Och ett av de tipsen är om en tjej som heter Michaela. Och henne ska vi besöka i en butik idag. Yes. Jag tror vi ska vara här. Ska vi se. Åh, ja. Ralf! Hej, Michaela! Jag heter Michaela Lavergren och är 20 år. Jag har stora drömmar att kunna få livnära sig på musiken. Du ser ju ut som en artist. Ja, och det är precis det vi söker. Vi har fått lite inside tips om att du ska vara bra på att sjunga. Vi vill gärna höra dig sjunga. Ja, ja. Vad tänker du sjunga? Bed of Lies. Vi är idel öra. Mm. Do you ever think of me when you lie down in your bed of lies, and you know how you made me believe, but do you ever think of me when you lie down in your bed of lies? Ja. Ja, säg du, Ralf. Det här är din... Jag förstår mig inte på sånt här riktigt. Asbra! Är det så? Ja! Tack så mycket. Direkt när jag såg Michaela så tyckte jag att hon såg ut som en artist. Och när hon började sjunga så var det en homerun. Självklart ska hon med till Stockholm. Hurra! Vi ses i Stockholm. Ha det bra, hej. Ja, grattis, Michaela.